Vi ser ju redan idag att den förbättring som vi har fått med Hallandsåstunneln har inneburit att fler nu väljer att ta tåget och pendla till Halmstad till exempel, men också ta tåget från Helsingborg till Stockholm eftersom det går snabbare helt enkelt. Det är nästan en kvarts förbättrad restid och det får stor påverkan för hur man beter sig. Och naturligtvis så innebär det också att det blir större möjligheter för helsingborgarna att kunna ta ett jobb till exempel i Halmstad. Vad skulle de här satsningarna kunna innebära för resten av Sverige och även omvärlden? Skåne är ju en transitregion, så mycket av gods som kommer till och från Sverige passerar ju också via Skåne, och därför så är det ju viktigt för hela Sverige att det finns en bra infrastruktur både på järnväg och på väg genom Skåne och ut till kontinenten.